Han är den enda som är äkta, äkta, äkta. Men kalla sig, kalla sig, kalla sig. Ja, det var ett tag sedan sist. Jag har köpt mig en jävligt frän bil. Den här bilen, den har stått i lada i 27 år. Det är ett barn find. Men den tar vi i ett annat avsnitt. Det är en Camaro Indy 1969. De är skitsvåra att få tag i. Skitfrän bil. Men den bilen vi ska prata om idag, det är den här. Jag har fått tag i världens billigaste lyxmärsa. Den här har ju lite grejer som behövs fixas då. Så jag fick en till ett jävligt bra pris. Men det är en jävligt frän bil. Det är en Mercedes S600 2004 V12 biturbo. Jodå. Så här ser den ut. Det är, du har allting i sån här bil. Den är modernare än en sprillans ny fullutrustad Volvo. Du har AC i sätena. Liksom AC och värme så här, och elstolar. Och då tänker ni så här, ja, men det har väl alla bilar. Kanske inte AC. Men det roliga är att den här har det i alla säten. Nu sitter jag i baksätet. Du har AC och elstol i baksätet. Rätt frän. Nu ska vi se. Gammal telefon, vet du, här satt i. Här sitter i. Hallå, presidenter och grejer. Telefon fram och bak. Du har fjärrkontroll till DVD-spelaren fram. Du har fjärrkontroll till DVD-spelaren bak. Två olika fjärrkontroller. Det här är otroligt mycket bil för pengarna. Och det är lite att fixa med den. Bland annat så... Den här spaken. Den ska ju åka ut när man trycker på en knapp. Den har låst sig så man kan inte öppna bagaget. Då kan utan nyckel. Och... Ja, det är lite så här små... Men det är små grejer. Det här är en sjuk bil. Och du åker så otroligt gött i den här. Min första bil var en Mercedes S500, en sån här, fast en 2003. Och den har en sugmotor, en V8, på 306 hästkrafter. Min andra bil var en Mercedes S55 AMG, en 2003. Också en sån här kaross, det är samma kaross, men den hade en kompressformatad V8 på 500 häst. 700 Newton original. Den här har det är 600 då, så den har en V12 biturbo på, jag tror det är 501 häst original. Newton vet jag inte riktigt, men den här är lite uppskrämd också nämligen, tror jag. För att den går så in i helvete. Men jag vet ingenting om bilen. För jag köpte den, bara la ett bud och så fick jag bilen. Jag vet ingenting om bilen. Så vi ska kolla lite. Och det gör vi tillsammans.
Det gnisslar lite. Det gnisslar lite, jag tror det är någon sån här spännrulle eller vad fan det heter. Men vi ska fixa lite med den här. Och jag tänkte att vi skulle... Först och främst nu då, så ska vi gå igenom lite och kolla vad det står i alla papper och grejer som är med här. Så vi ser vad det är vi har köpt. Och sen så tänkte jag att vi ska fixa till den här lite så den blir frän som fan. Vi ska sätta i elektriska spjäll, tänkte jag. Så att man får raka rör när man vill. Om ni undrar varför jag vill göra det, så är det för att jag har sett på YouTube att de låter nånö jävligt gött. Med raka rör. Nybesiktad. Bensin, etanol. Vad fan betyder det? Kan man köra på etanol? Battery pack. Vad fan är det för något? Motorola battery pack. Är det den här eller vadå? Oj. Batteri till telefon. Bra att ha. Något. Fan, här till huvuden måste det vara. Servicebok. Nej, det var inte. Det var någon annan skit. Ska vi se då. Kontrollbesiktning. Kort testprotokoll. Kontrollbesiktning. Besiktning. Djurinställning. Radera felkoder. Det är väldigt mycket el i en sån här bil. Så håller man inte efter en sån här så kan det bli krångel. Air condition. Servicebok. Serviceboken är daterad fram till
2023. 08. Det var ju bra. Den är inte hemma servad. Det är väldigt viktigt med sån här bil. De kostade över, den här bilen kostade över 2 miljoner ny. 2004. Så skulle man köpa den idag så kanske den skulle kosta mellan 2,5 och 3 miljoner. Minst. Och för det är så sjukt mycket bil för pengarna. Men idag så är det omöjligt att få en sån här såld för ens 200 000 kronor. I alla fall 250. Om man kollar så runt om i världen. Det finns väl 3 till salu i Sverige tror jag. Den billigaste kostar 150. Den här ligger ut jättelänge. Och det är för att det är, de som har råd att köpa en sån här bil. De köper ju en ny bil. Och de vill ju ha en sån här gammal. Alltså de som har råd att äga dem. För de drar ju otroligt mycket bränsle alltså. V12 biturbo, ni kan ju bara tänka. Det var inte mycket papper med här. Tyvärr. Det var en som skrev till mig på Instagram. Att han har ägt den här bilen innan. Någon gång i tiden. Och han sa att det är saker gjort med den. Det sitter ju ett sånt KN-klistermärke och då kände jag, vad är det för jävla EPA-raggare som har haft bilen? Och då såg jag att det satt sådana här KN-sportlustfilter i den. Så det är någon som har satt i sportlustfilter. Så var det en som skrev då att han har ägt bilen och att jag ska se om jag hittar hans meddelande här. Vad han sa var gjort med biljäveln. Den ska vara optimerad av Turbo Center, står det här. Jaså, skriver jag. Hade du några papper i bilen på det? Men vi, eller har du några, hade några papper i bilen på det, men vet ej om det är kvar. Ska vara 650 häst i den. Och då skriver jag, ja det förklarar varför den går som ett svin. Jag hittar fan ingenting om det här. Turbo Center. Jag hittar inga papper från något Turbo Center, men jag ska försöka få tag i dem och se vad, om de har liksom data fört vad som är gjort på bilen. Men om det är som han säger att det är 650 häst i biljävel, då behöver vi ju inte trixa så mycket med den. Då är den ju redan färdig om man säger. Då kommer den bara låta otroligt jävla gött med elektriska spjäll utan att vi gör någonting annat. Jag hade ju velat haft lite mer öppna luftfilter dock än de här sportluftfilterna som sitter i de här luftburkarna. Så att den låter mer, men vi får se om det går att få tag i någon sådana. Utöver det så tänkte jag att vi ska bygga ljud i bilen. Vi ska bygga en bandpasslåda med dubbla tolvor. Vi ska slita ut den här gamla stereon. Vi ska slita ut den här gamla skiten här. Fast ska fortfarande ha kvar originalutseendet, men jag ska sätta i en modernare stereo. Och så ska vi bygga här Jesus ljud i bilen. Vi ska göra den här jävligt snygg, tänkte jag också. Och det som är bra med Mercedes S-klass, det är att det är hydrauler på bilen. Så att det enda man behöver göra för att kunna sänka den så att den blir soplåg är att justera stagen. Och vill man inte åka lågt, då höjer man bara bilen på instrumentet. Jag ska visa hur det funkar. Det är alltså ABC-fjädring som det heter på de här gamla. Och det är hydrauler och det är kanon tycker jag. Jag fattar inte varför de slutar med det. Men justerar man stagarna i alla fall här så kan man ju få den att bli soplåg i det lägsta läget. Och sen om man inte vill åka lågt, då trycker man bara här, höjer man en gång eller en gång till.
Eller så slår man ner den på backen så. Så sätt så kan vi sänka bilen med hjälp av någon hundring och en sväng till Biltema. Så det där jag tänkte vi skulle fixa lite med det. Sätta på elektriska spjäll och sådana saker. Den kommer låta sjukt gött. Och så fixa till den, tvätta den, kolla vad det är som gnisslar och sådär. Och sen har vi Sveriges fetaste gamla S-klass heroinsläde för nästan inga pengar alls. Mm. Jag tänkte vi kunde göra en liten serie om det. Nu ska vi dra iväg och käka mat, för jag fyller 36 år idag. Gammel gubbe är jag. När morsan och farsan var 36 år så hade de mustasch båda två. Och jag går runt med cykelhjälm inomhus. Och om ni inte fattar vad jag pratar om när jag säger så är det för att ni inte följer mig på Instagram. Då får ni göra det. Jag heter Jonas Livros där. Där pratar jag ju mer, uppdaterar dagligen om mitt vardagliga liv. Jag har ju fått en jävla sjukdomstillstånd så jag svimmar ju hela dagarna och ligger och skakar och får en jävla EP-anfall. Och Petra tvingar mig att få med cykelhjälm nu när jag går runt för att jag inte ska ramla och bryta nacken och såna grejer. Så det blir rolig, det kommer roliga videos här snart. Bilvideos. Nu får följa med till restaurangen så länge så jag käkar kött och dricker bärs. Tack. Vi har... Petra är gravid som ni ser. Mm. Jag ska få en pojk. På tisdag. Här är Kajsa. Och vi har en ny hund också. Molly! Sitter hon fast i snöret? Ja. Ja, hon smiter så Petra sätter fast den i snöret. Åh, djurplågeri. Molly, hej! Kolla, det är den roliga hunden. Det är en jätteliten hund. Så nu har vi två. Två vita råttor. Petra har bjöd mig på restaurang. Eller hur? Nej, det har hon inte. Men jag har fått tofflor. Jo, men du vill inte. Jag frågade om du skulle åka kasta. Vi ska på restaurang. Mm. Just det, låten som ni hörde i början och som ni kommer höra i slutet av den här videon heter Den enda som är äkta. Det är min låt, den ligger på Spotify. Sök upp den, jag lägger den säkert i beskrivningen här också. Jag vill att alla som har bil med baslåda lägger in den här låten i deras spellista och spelar den. Och kommentera vad ni tycker. Kommentera om ni tycker att det är bra bas. Låten handlar om mig. Den enda som är äkta. Men kallas fake. Här är rätt god mat. Vi åt här igår. Men nu är jag mest sugen på bärs. Du är ganska seg. Ja, men det är segt nu. Och i alla fall den här låten. Så fort jag ser en EPA-traktor så ska den låten spelas högt. Jag vill inte veta av att en EPA-traktor åker förbi mig utan att spela Den enda som är äkta. Är det förstått? Så lägg in den i era spellistor nu och så spelar ni den som fan. Snart kommer jag få in en sol här med en limey. Så ska ni få se vad gött jag dricker och dricker den. Ölen ska ju vara kall. Och så ska det vara imma på glaset så här. Det vet ni va? Ni ska få se vad gött jag dricker det. Det där gillar du inte att jag gjorde. Du gjorde en konstig... Ja, det är att jag försöker inte andas så tungt. Jaha. Jag är rädd att det låter i micken. Kolla nu vad gött det är. Yeah.
Och fy fan vad gött det var. Får jag visa din drink? Mm. Min är god också. Nellys och Petras drink. Mm. Får smaka. Vi ser hur det går den här då. Nej. Mm. Ja, den var god. Jo. Mm. Mm. Här sitter man rätt gött. Den här restaurangen heter Gattet. Och vi får inte ens rabatt för att jag säger det. Men det är värt att åka hit faktiskt. Rätt gött är det. Det finns gästhamn här också om man vill ta båten. Har vi någon rolig historia att berätta? Du kan berätta vad du köpte till mig i födelsedagspresent. Jag köpte kläder. Jag köpte hörlurar. Kalsonger. Vad köpte jag? En sån här grej så att du ska veta vart nycklar är. Vad tänkte du köpa? Jag tänkte köpa en radiostyrd bil. Älskar radiostyrda bilar. Det ska vara etanol eller bensin eller sådär. Det ska inte vara elbilar. Det ska vara, det måste vara bränsle. Alla som tycker att elbilar är, att det bara är homofiler som åker elbilar, kommenterar elbilar är för homofiler. Hur gött ser det ut? Det ser rätt gött ut. Det är bra. Det är bra. Jag har sett att det är en del som undrar hur det ser ut inne på gymmet. Och gymmet blev. Och eftersom det är söndag och mitt i sommaren så är det nog ganska lugnt med folk. Så jag tänkte vi kan gå in och kika lite fort. Jag vet inte mycket att se här, toalett. Handikappstoa, nej handikappstorsch. Kök. För den som vill äta mat. Solarium. Ja, lite sådär ungefär. Snabb titt. Så nu vet ni hur det blev. Och ni som var så säkra på att det skulle gå i konkurs och sådär, så får jag be sätta er nu, för att det blev inte så. Tyvärr. Här är konferensrum. Och här inne sitter mina käringar och jobbar. Och här inne sitter jag och jobbar. Ja, det var lite mer med det här. Den här tavlan. Så ni tänker på.
Det är så det funkar. Många skriver om mig då liksom att vad hände med det där då? Hur gick det med det där då? Det kommer gå till helvete. Och han bara ljuger och säger liksom att om jag säger att jag ska göra någonting så betyder det att jag ska göra det. Sen kommer saker och ting ta tid. Detsamma gäller när jag sa att jag skulle bygga en bilhall i källaren. Tror ni att jag tänkte att ni skulle glömma det så att jag kunde borsta under mattan? Nej, det kommer komma. Det är på gång. Vi har precis fått sån här utmärkning. Det har varit märkt ut i backen vart jag kan gräva grejer. Så det är på gång. Det är på gång. Så är det. Men när om en person är den enda som talar sanning i en värld full av lögner, så kallas den människan för fake. Då säger de att han ljuger. Och därför så gjorde den där låten Den enda som är äkta men kallas fake. Gå in och lyssna på den, lägg in den i era spellistor. Prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan så att ni inte missar kommande videos med den här mashan och kamaran och allt det här. Så ses vi i nästa video, ha det bra, hej! Med den enda som är